Frisk i mun, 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 frisk i mun. Tack vare. Vadå för någonting? Det finns i Sverige och det finns i Norge. Och det är akkurat samma sak. Börja på T och sluta på Y. Vad kan det vara, tro? Du må pröva jätte nu. T, M, Y. Nå. No. O, oh, ja. T, O, Y. Om du är i Tromsö eller Lund, visst du är i Oslo, Östersund. Gör detsamma, ingen risk, för toj finns på var disk. Ta toj, bli frisk i munnen, toj. Synger snart varenda mänsk. Tugga toj. Hörs ifrån fjordar och by och fjäll. Ta toj, bli frisk i munnen, toj. Morgon och kväll, ljud i mina fel, ta toj, bli frisk i munnen. Toj. Synger man på norsk och svensk. Den är gemensam, vår toj är sång, samt vår toj kartong. Ja, vet ni, det känns nästan som om jag expierade er själv när jag nu sitter på varenda tojkartong i både Sverige och Norge. Som om det var direkt av mig ni fick er toj. Vore allt bra kul förresten, och stå där bakom disken och se kunden komma in, styra stegen mot tojkartongen. Ta ett toj, titta upp, och där står flickan från kartongen, livslevande. Skulle vara bra morsomt att se kundens min då. För nog skulle ni bli rätt överraskade ifall ni råkade ut för det. Det skulle jag i alla fall. Bak tojförsäljningsdisken, det vore kul att stå och få sälja toj och synge då och må. Frisk i mun, frisk i mun, ja, toj känns friskt i munnen. Tugga för en toj, fin form. Tugga toj. Kom alla kunder och köp igen. Smaken den vara länge. Ta toj, bli frisk i munnen. Tugga och tack med babs. Varsågod, ta ur min tojkartong. Lyder allis sång hela dagen lång. Frisk i munnen. Jag säger hej. Eller morgon, ifrån en kartong, när vi träffas nästa gång. Ha det bra, vi ses. Tack vare tog.